Har du hört om Alexander Bard och hans rasistiska uttalande om Black Lives Matter? Så jävla ofräsch den där gubben är alltså. Fy fan för såna där jävla män alltså. Jag blir så jävla trött på dem. Kanske lite lunch? Va? Det där är ju gammal skåpmat. Fy fan vad mögligt det luktar.